Och sist men inte minst så är det då Stefan Eversen som vi ska släppa fram. Som ska, han är från Statens transporthistoriska och maritima museer. Så vi ska få höra hur de arbetar med 3D och 360. Är du med oss, Stefan? Ja, men jag hör med. Ja, du är med. Hej, hej. Men hej, hej. Välkommen, då lämnar jag ordet till dig. Välkommen hit. Ja, tack. Ska jag prova att dela då denna fantastiska PowerPoint så vi ser vad som händer här. Alltid lika spännande. Ja, visst är det. Så håll tummarna nu att det funkar. Så. Ser ni detta? Ja, den är öppen. Ja, vi ser. Ja. Ja, men Stefan Eversen heter jag som sagt. Jag är utvecklingssamordnare på Statens maritim och transporthistoriska museer. Och det är en titel som man inte bara svänger sig med hur som helst. Eller namnet på där jag jobbar med. Så SMTM brukar funka bra. Jag jobbar främst med inom det vi kallar för digital publikförmedling hos oss som myndighet. Fick den här förfrågan om att prata lite om 360, hur vi jobbar hos oss kring det och så vidare. Så tänkte jag, fick jag lite så stopp. Vad ska jag säga? Hur ska jag inleda det här? Så då använde jag då mig av vår berömda OpenAI chat GPT och ställde frågan. Hur kan 360 vara bra för immersiva utställningen? För att ringa in ämnet så att säga. Då fick jag svar. 360-bilder kan vara bra för immersiva utställningar eftersom det ger tittaren en känsla av att vara närvarande och skapa en mer engagerande upplevelse och så vidare. Plats från olika vinklar och perspektiv. Check på den. När man använder 360-bilder i en utställning är det viktigt att tänka på hur man presenterar dem för att skapa den bästa upplevelsen. Eller hur? Det behöver jag inte tala om för det. Men check på den. Det är dock viktigt att komma ihåg att 360-bilder inte den enda metoden för att skapa en immersiv utställning. Andra teknologier som AR, VR kan också användas för att skapa en interaktiv och engagerande upplevelse för besökaren. Och så kommer den sista då som jag tycker är ganska bra. Valet av teknologi beror på syfte med utställningen och målgruppen, liksom budget och tillgängliga resurser. Och det var föregående talare var inne på det här. Jag tycker jag alltid pratar om det när vi pratar om nya tekniker vi ska använda, äldre för den delen som ska upp och hanteras på något sätt, så är det det som är så viktigt att ställa sig varför-frågan. Varför ska vi ha det här? Och vi på den här myndigheten i alla fall har landat ganska bra i att inte ha teknik för teknikens skull, och jag tror inte man längre behöver ha det och säga det när man hamnar i de här situationerna. Men ändå, det är viktigt att påminna om det, tycker jag. Och så kom vi då till våra myndigheter och fick den här frågan om jag kunde prata lite om vad vi gör kring 360 på den här myndigheten. Och då just nu så har vi faktiskt inte några aktuella sådana aktiviteter eller projekt ute just nu som ligger offentligt ute och publikt och sådär. Förutom i utställningarna där man är omslutande. Och vi har AR, vi har VR och så vidare. Så jag tänker 360 utan 360. Det är konstigt, men det är ändå någonstans där vi landar. Tänker jag mig. Och det som också har kommit fram är ju, när jag pratar runt det, jag ska säga att jag jobbar inte på utställningsenheten specifikt. Och utställningsenheten hos oss har ju sina utställningsprojekt. Och jag är helt övertygad om att man kommer att ha med 360 i kommande utställningar mer än vad man har haft hittills. Så jag vet att man kommer att ha i alla fall en som kommer upp i Järnvägsmuseets nya utställning. Kommer säkerligen att innehålla 360. Men vad som framkom där var ju att man kan använda 360 för att i arbetet, i processen att ta fram underlag och jobba med en utställning. Då. Hur ska vi göra här? Hur ser det ut? Och hur kan man gå vidare just med 360-bilder? Det tyckte jag var lite spännande. Att man ändå, man först använder det som ett arbetsunderlag så att säga. Sen naturligtvis så kommer det trilla vidare och använda sig produktion och skatt. Just när det gäller Järnvägsmuseet så är det ju ypperligt för att man vill ju in i
se in i en vagn till exempel, som man inte har sett tidigare, som man inte kommer åt. Tillgängliggöra innehåll och material är det som är det stora syftet där. Sen kan man ju tänka, varför ska man göra det vidare då? Hur mycket tid och pengar ska man lägga ner på varje sådan produktion? Då tänker jag mig att man håller sig på en nivå först som är just det här att komma åt materialet eller komma åt rummet. Sen kan man lägga till ett gäng olika interaktioner i en sån lösning. Jag tänker att det får man bestämma sig över vilka steg man ska ta. Men jag tror på att lägga sig på en hyfsat hög nivå från start så man kan gå vidare sen. Med liksom referens till vilka tekniker som finns att tillgå idag. Det är ju så att det finns ju ett gäng olika tekniska lösningar som är hyfsat lätt för en person eller en utställningsproducent eller en produktion att ta till och använda sig av. Behöver inte vara sämre kvalitet för det enklare, bara för att det är enklare verktyg. Men om man ska tänka framåt så tror jag att man måste ta ställning till hur man ska jobba. Vi har haft en sån här en pilot ska man säga, just med det syftet som också föregående talare var inne på, att visualisera en utställning som är riven så att säga, som inte finns längre fysiskt, och kunna tillgängliggöra den i efterhand på ett bra sätt. Då ska vi göra experimentet här och dela en hemsida, och då använder vi oss av en extern aktör som jobbar med just Matterport för att ta fram en sån lösning. Då ska vi se här. Nu har jag ändrat bild här. Ser ni det här? Bra. Ja. Yep. Och det här är inte konstigare än precis det är till för. Det här att man ska kunna sända runt i en utställning. Så här. Det fina med det här är att den är återskapad. Den här är ju nu riven och ser inte alls ut så här längre. Och man kommer inte åt materialet på ett bra sätt. Sen är jag inte jätteintresserad av taket och golvet egentligen. Så att, det är ju den här ytan man vill åt. De här punkterna och hotspotsen då, som vi testade med den här tekniken. Det var att koppla externa databaser helt enkelt till den här lösningen. I det här fallet så var det då Digitalt museum som vi föremålsdatabas. Där vi byggde upp berättelser kring varje föremål som vi sen kunde då länka in i den här lösningen på ett bra sätt via API. Ja, nu är jag så fruktansvärt opedagog så det finns ingenting att visa här just nu. Men det är därför att den här är inte publik längre, den här lösningen. Så jag plockat ner de här kopplingarna. Men här i då så kunde man både se film, man kunde se innehåll och material som beskrev det här som vi ser, så att säga. Ja. Och där snurrar man ju runt i. Ni förstår principen. Ja. Och fördelen med det här då som vi testade och som funkade väldigt bra, det var just att vi kunde koppla objekt från vår databas, från vår streamingtjänst, rakt in i den här lösningen helt enkelt. Ja. Hoppa tillbaka till PowerPointen. Ingen fel på den. Det var jättebra, fint gjord, bra kvalitet, så kunde kunna leva vidare, men vi kom inte vidare delvis därför att materialet då ligger ju på, man måste ju köpa tjänsten så att säga i det här fallet, den ligger på en annan server någonstans och det blir en avtalsfråga, vilket vi inte landade i riktigt, och ska jag säga tillgänglighetsgrad som är viktigt för oss då, följer den standarden. Jag kan säga det för det här, den här presentationen. Jag kommer inte visa jättemycket olika tekniker, utan det är lite mer filosofiskt runt vad man kan använda 360 till och vad vi gör hittills. I det här fallet då, så har vi då kopplat till Digitalt museum som är Primus, vår föremålsdatabas, som är också Kultur-IT i Norge. Det är säkert någon av er som har kommit i kontakt med den lösningen. De har ju
ett ekosystem av olika lösningar kopplat till sin rådatabas som är Primus. I det här fallet då har man ju förstått behovet och lyssnat på användarna och förstått att det finns ett stort behov av att kunna presentera 3D-material, 360, film och så vidare på ett bra sätt och hämta det direkt ur databasen. Då har man skapat en miljö, en plattform som heter Virtuellt Museum. Det är en beta fortfarande så den är ju inte riktigt funktionell. Men den, om allting går som det ska så kommer den erbjuda precis det vi pratar om här. Och det som vi såg en skymt av i den här Matterport-presentationen. Jag ska visa den här om jag kommer åt den. Ska se. Ja, det var den här jäkla rocken i vägen. Ja, nu hittar jag inte varför det. Gå tillbaks. Presentationen. Vad man gör i Virtuellt Museum i alla fall, det är ju att bygga upp precis den miljön som jag pratat om, som vi såg här, fast helt virtuellt. Så man har utställningsmiljöer helt enkelt, där man kan applicera de här miljöerna. Jag kan applicera mitt 3D-material, jag kan applicera min film och min bild och mitt ljud i den här virtuella miljön. Och på så sätt också behålla innehållet. Vad man inte får där i den specifika utställningsmiljön man hade i precis det rummet i den utställningen på det museet. Ja, så det är skillnaden. Men man tar tillvara allt det material som man har skapat i utställningen på 3D och så vidare. Ja, sen har vi då det som vi, det är allt det 3D-material vi publicerar via vår verksamhet. Den är ju ganska massiv, ska jag säga, vad det gäller 3D-material som vi i så att säga dokumentationen vi har och använder oss av är ju vad heter det? Nu tappar jag det helt och hållet. Man sätter då bilder och skapar en 3D-modell helt enkelt av det. Det här är gjort på samma sätt. Vi har två varianter. En där marinarkeologerna dyker och dokumenterar alla vraken, som nästan alla vraken, men de vraken de kommer åt dokumenterar man via den här tekniken och får de 3D-modell som man kan jobba med i efterhand. De här 3D-modellerna kan vi ju använda i andra sammanhang. Först och främst för dokumentation. I det här fallet har vi också gjort på samma sätt när det gäller några av våra modeller. Som man också då kan skapa hotspots i och få fram innehåll för varge sån del här. Jag tänker inte ge mig in och göra det för då kommer allting att hänga sig eftersom det är demospöken. Men det här är ju då skapat åt oss för att tillgängliggöra det på ett bättre sätt när det gäller alla våra modeller. Vi har ett pågående sånt projekt hos oss. Man kan ju också titta på den modell de modeller som finns ute då på till exempel Sketchfab, så har ju vi allt det materialet som produceras från oss när det gäller marinarkeologin. Och mycket av det här finns också representerat på vrak. Jag kan säga att målet för oss är ju att försöka frigöra oss från just Sketchfab som spelare och plattform för att kunna ta hand om materialet på ett bra sätt och inte vara hänvisade till en plattform som vi inte har kontroll på. Så att målet är att största möjliga mån få in materialet i just våra samlingar för att i nästa steg kunna producera och publicera det via till exempel Virtuellt Museum. Här har vi då ett annat sätt att jobba som marinarkeologerna och det gäng som jobbar med 3D hos oss. Det finns en grupp som kallas för 3D-studio som är några stycken som jobbar med just med det här materialet
Och i det här fallet så har de satt ihop ett material för att visa det på ett annat sätt och skapat en film via så man slipper egentligen använda som en annan teknik för att visualisera det, så att säga. Så i det här fallet då så är det här skapat och sammansatt och skapat i Blender som är ett 3D-verktyg. Och det är Jim Hansson och så som har satt ihop det här. Och vad som händer är att man kan åka runt i den här 3D-modellen och sen generera en film av det. Så kan man ju sätta det på olika sätt och klippa in både bild och ljud naturligtvis, vilket inte är här. Men också andra filminklipp så att säga, som illustrerar den här åkningen. Här kan man jobba ganska mycket med. Jag tycker att det är ett bra sätt att kunna visualisera en 3D-modell utan att behöva sätta på sig ett VR-sätt, göra en AR-lösning eller någonting. En inåkning, stillbild på kritpipan, tillbaks igen då. Det här är ju en 3D-modell man har skapat då genom fotogrammetri, det var det ordet jag glömde. Det är så vi jobbar just nu. Detta för att kunna, är det då inklippt också en film i den här presentationen. Vilket gör det hela ganska levande. Varför vi använder oss av fotogrammetri är just för att det är svårt att skapa och ta bilder under vattnet som blir... Du kan ju inte skanna och laserskanna under vattnet, så att säga, det är väldigt svårt. Så, det är därför just 3D eller fotogrammetri har kommit till. Och då sätter man ihop alla de här bilderna och så får man en modell som återspeglar precis det som faktiskt är den. Vi är inte så intresserade av att skapa och bygga på och lägga till och ta bort på våra dokumentationer. Det kan man naturligtvis göra, men då ska det vara tydligt. Syftet är ju dokumentation och då ser man det precis som det är, så att säga. Ja, det var Blender det. Vi har en annan variant. Här är Håkan Thorén hos oss som jobbar på Vasa. Han sitter och bygger upp en 3D-modell av Vasa just insidan också för dokumentationens skull. Och kopplar det mot våra databaser. Det är för att man ska kunna jobba i en 3D-modell och inte behöva gå ombord varenda gång man ska göra någonting. Utan man kan då bearbeta innehållet och skapa poster och så vidare i den här 3D-modellen. Vad han har gjort här är samma sak just i Blender. Är att man kan göra åkningar och i det här fallet så är det för projektet Stötta Vasa där man ska bygga nya stötter till Vasa. Det var det då inte då utan det var den andra. Här är åkningar inuti Vasa och det här har han skapat utifrån fotogrammetri. Ett makalöst jobb ska jag säga. Det är så otroligt mycket bilder för det här. Och ni förstår ju själva, man ska ner, man ska fotografera de här trånga utrymmena och sen återskapa det då genom att sätta ihop alla de här bilderna. Och utifrån det då så får man ju punktmålet och 3D-modellen. Jag tycker det här var ganska ett väldigt spännande sätt faktiskt då att se det på. Har man aldrig varit inne ombord tidigare så har man ju fått göra det nu faktiskt. Också skapat i Blender, som sagt. Det här är en annan variant också, jag visar den här. Det är ett sätt som man använder för att just, som man var inne på, hur man ska bygga upp den här stöttningen av Vasa som man faktiskt måste göra. Det är ju ett pågående projekt och det här har han då tagit fram för att visualisera det på ett bra sätt. Så lite återigen, alltså vi använder det här för vår dokumentation och inte i första hand att skapa upplevelser. Men det går ju att använda det här materialet till att skapa upplevelser. Men då måste man någonstans förstå det från början. Så att det är viktigt här också hur vi internt resonerar om det här när vi faktiskt tar de här, skapar de här objekten, skapar de här bilderna och tar det här materialet. Det läggs på en nivå så man kan gå vidare sen på ett enkelt sätt. Jag stoppar där när jag förstått principen.
Ytterligare varianter, jag tror jag visat tidigare, men det är ett pågående projekt vi har, apropå att inte bara använda sig av 360-bilder. Så här, i det här fallet så är det AR då, ovanför ytan. Och det är på Brak, ett pågående projekt. Och det här är en app som vi har tagit fram. Och jag har då visat det, jag har filmat av det som händer i kameran. Så det ni ser i bakgrunden är utställningsrummet för resande man, och det är vårt fokus för det här. Den här appen är tänkt att man ska kunna vandra runt i utställningarna på det här sättet. Du skannar det här, du får en position, du lyssnar på ett ljudspår och du får en pil och du går vidare i utställningen. Jag hoppar här vidare snabbt till nästa punkt då, som är här när man kommer till resande man. Då kommer man in i resande man helt enkelt och håller kameran framför sig. Och får upp det här vraket på botten, eller på framför sig, i det här utställningsrummet. Och det ni ser i bakgrunden är ju mattan som är ett tryck av just resande man, det här vraket. Som i det här fallet har vi visualiserat på det här sättet. Här då har vi då skapat ett tredje objekt av Lilod. Som det heter, och det är funnet just på den här platsen på vraket. Tanken är här då att man ska kunna gripa tag i det här och snurra runt till nästa steg. Men i det här fallet så guppar det upp och ner för att visa på vilken plats faktiskt är. Och det är inte så att utställningen inte berättar här, det gör det. Men i det här fallet så har vi identifierat att det finns behov av lite fördjupning. Och skapat ett extra digitalt lager då till det här. Så det här är som sagt ett pågående projekt. Så går man vidare i den här, kliver runt i vraket. Och går sen vidare i utställningen. Ja. 360 på SMT. Vi har det som vi pratat om nu hittills. Och så har vi ett pågående då, en idé och en tanke som vi fick reda på ganska nyligen. Precis innan det här mötet faktiskt. Innan jag gick in här. Bara för 10 minuter sedan. Och det 360 under ytan, och den, jag är inte hemma på tekniken helt och hållet. Det finns säkert någon här som har koll på det, men det är ett sätt då man helt enkelt filmar med den här specifika kameran. Jag kommer att visa det i slutet av presentationen. Och sen kan man presentera det i mobiltelefon uppe på lansen på olika sätt. Och det kommer främst, om det funkar som vi vill, vara till för pedagogiska syften. Sen har vi inne till Vasa, det har vi tittat på lite grann, det är ett pågående projekt. Så har vi utställningarna då, som givetvis kommer att ta sig an det här. Jag vet att vi också tittar på utställningsproduktion, tittar på visualisera insidan på Sankt Erik, och där är 360 alltså utmärkt, och Sankt Erik är en isbrytare hos oss som ligger utanför Vasa, som inte är helt lämplig att gå ombord. Det är renovering också, så man kommer, det är inte tillgängligt. Hur man gör det på ett annat sätt. AR och VR. Som jag varit inne på. VR används ju i brakutställningen. Och AR till viss del kommer vi då gå live med inom några månader. Jag har dålig koll på tiden, men jag kör på här. Du har några minuter kvar, Stefan. Några minuter kvar. Jättekort bara vill jag säga någonting om just det här med det som hände var ju att på Sankt Erik då, så finns det, gjordes ju renoveringsarbeten, och de som gjorde det, de snickarna där helt enkelt, de dokumenterade och visade sig genom att skanna av hela innanmätet. Vilket i sin tur gjorde att de fick ett väldigt, väldigt tätt och bra punktmål av hela insidan. Och det kan man ju använda i alla möjliga varianter för vår egen del. Men framförallt så blev det ju en dokumentation också. Och där kan man då tänka sig att man vill gå vidare och köra 360 och VR och AR-lösningar för att visualisera insidan där. Ja, men då skulle man kunna använda sig av deras punktmål som de faktiskt har skapat. Det jag menar är att det används i ganska mycket faktiskt ute i verksamheterna nu runt oss. Och dyker upp på mest oväntade ställen. Och det tycker jag att man ska nyttja och ta tillvara. Tre video under vattnet då, det var det jag var inne på.
Och det är de här, som jag förstår, de här ganska små kablarna som används i olika sammanhang. Som jobbar på det sättet att den har två kameror, tror jag, och skapar den här 360-miljön. Det finns säkert ett gäng hos er som har koll på det här, om inte annat föregående talare. Men det här är hyperintressant, väldigt billig utrustning i sambandet och kräver inte jättemycket hårdvara, kräver inte mycket programvara, utan det är rakt i lådan. Man kan använda det här i nästa steg för pedagogiska syften. Vilket är högintressant och det är lite så vi jobbar. Sen vill jag då påminna om det här som är så viktigt för oss då, som i någon mån sätter stopp för saker och ting, och det är ju tillgänglighetskrav vi har på oss. Som är det här. När det gäller det som publiceras på webbar och det som publiceras i appar och sånt. Så att det måste vi förhålla oss till, och det i någon mån ibland sätter stopp. Eller sätter stopp. Det gör det lite svårare faktiskt att jobba. Ta fram enkla lösningar. Ja, det var vad jag hade. Toppen. Tack Stefan. Jag bara hoppar in nu. Jag vill bara börja säga att jag är verkligen förtjust i dina sparsmakade powerpoints. Det är liksom, att lyssna på dig, det är att lyssna på dig, för det, texten är sparsmakad, men tack. Bra. Vi har en liten kommentar i chatten som du kan få ta lite grann. Och det är just det här som kopplingen till befintligt material, digitalt material, eller till samlingarna där samlingen finns. Att man kopplar till befintliga databaser. Och det, vi hade en tidigare fråga idag som handlade just om liksom datat och hur det är tillgängligt och hur inlåst det blir till en plattform. Och Gerolf säger här att det är ju bra att ha basmaterialet frikopplat från plattformen. Så det är inte riktigt en fråga, men kan du kommentera lite mer kring det här med att koppla ihop, länka datan? Ja, men absolut. Och vi försöker i största möjliga mån göra det i andra sammanhang också. Att ha datat på ett ställe och inte på flera ställen, så att man ska publicera någonting som ligger på olika servrar, olika i andra databaser och så vidare. Så att, det är målet, men det kräver ju att man också, att det funkar med de databaslösningarna, att de kan prata med varandra. Och det i sig skapar ju lite mer arbete, men det är verkligen ett föredrag, skulle jag påstå, att ha det på ett ställe. Och då är ju inte våran föremålsdatabas top notch när det gäller det då. Så det finns ett arbete kvar att göra där, men de är på gång. Ja, de här är 3D-modellerna av vraken framförallt. Hur tillgängliga är de för en nyfiken allmänhet, eller är det framförallt för forskning och dokumentation och i nästa led kanske för publik? Eller hur har man tänkt det? Ja, det är väl det vi är inne på ganska mycket, hur vi ska tillgängliggöra det här på ett bra sätt. Och i dagsläget så ligger det materialet, det finns inget hemligt i det, och det hålls inte inne, stängs inne på något sätt, utan man vill ju sprida det så mycket som möjligt. Så det är ju i dagsläget är det Sketchfab då som gäller någonstans, förutom i de fall man har i en utställning eller en applikation på nätet eller på sin hemsida eller någonting sånt. Så målet är ju att det ska vara tillgängligt för allmänheten, men också i nästa steg att det ska vara tillgängligt just för forskningens del på ett annat sätt. Och då kanske man måste ha en annan ingång, och då måste man kanske jobba mer med materialet. Dels för att forska i det, men sen också för att andra så att säga ska kunna forska i det. För vi som myndighet jobbar ju med det här materialet och den typ av forskning. Är det dags för en poll? Jaha, det är dags för en poll. Stanna kvar du, Stefan. Jag har en fråga sen till dig, men vi tar pollen först. Nu ska vi se. Har du själv eller din organisation arbetat med 360 och eller 3D? Det är ju faktiskt dags att ta reda på här lite grann efter en full dag. Så har ni ju koll på vad 360 och 3D är, helt klart. Så titta där.
Vi har en initierad, vi ser ju svaren, det är ju inte ni ännu, men jag kan säga att det är många som svarar ja här. Vi ska strax visa svaret också. Stefan, en fråga till dig under tiden. Jag tänker på Vasa där och dokumentationen för den nya stödvaggan. Det finns ju ändå hos besökarna till Vasamuseet en enorm längtan efter att få gå ombord. Och att få se och uppleva hur Vasa ser ut inuti. Ni måste ändå ha funderat kring hur ni ska kunna göra det här till en publik upplevelse, den dokumentationen som görs. Ja, men absolut. Vi är väl inte färdiga med det precis hur det ska genomföras och göras. Men om man... Jag tror att det är mycket enklare nu att tillgängliggöra det än vad det var tidigare, givetvis. Det finns ju krav på kvalitet och det är väl det någonstans. Man vill göra en så bra lösning som möjligt och tillgängliggöra det på ett så bra sätt som möjligt. Sen finns det väl en tanke om vill man visa för mycket. Om man vill att publiken ska komma till plats också, på plats och titta på det. Men absolut, och det är ju lite det ni såg där. Det blir inte roligare än så att säga. Det är ju inte kanoner och så vidare, utan det är ganska naket i den formen. Men det är väldigt spännande att se. Så jag håller med dig. Vi får se vad det landar i. Ja, vi ska ta och titta också på vad vi fick för resultat där. Alltså 82% av er som är med idag har själv eller inom den organisation jobbat med 360. Så att på det sättet så är det verkligen, skulle jag säga, blivit ett verktyg som många jobbar med. Ja. Mm. Ja. Då så. Tack Stefan. Tack så jättemycket.